Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag så fortsätter vi typ där vi avslutade sist gång. Ända är att vi har då en Mitsubishi Evo här. Vi har en Nissan Fairlady Z S30. Och sen har vi då en Koenigsegg här. Men den bilen vi ska, sen har vi nog mer bilar. Den bilen vi ska göra idag, det är då Nissan. Eller påbörja med Nissan rättare sagt. Så vi ska då till Car Wash och börja med hjälp. Och sen då ska vi ta där. Jajamän. Och sen ska vi då har vi tvättat inredning. Då ska vi ta och tvätta. Perfekt. Oj. Vad grön och fin den blev. Då ska vi flytta den till Carlift 2. Tror jag det blir. Den skärmen måste lackas om. Eller hela bilen ska lackas om, rättare sagt. Och sen ska vi... Vad letar jag efter? Jo, denna är det jag letar efter. Där. Och sen så. Alla oss bra. Så, då ska vi plocka ner hela bilen i molekyler. Så ändå rätt okej, tycker jag. Vi ska då plocka väck säkringarna här. Så vi har nog en till. Känns som en lättskruvad bil här, va? Så. Bort med den. Ajemen. Sen vi ska bort med den. Något mer. Ja, vi ska bort med dörr. Vi ska bort med fönster. Bagagelucka. Bumper. Lyse, regplåt, lyse, fönster, dörr. Och sen ska vi då remove interiören också. Så, bort med ratten, bort med säte. Ja, då var vi klara så långt. Då kan vi ta och hissa upp han ett snäpp. Sitter den oljepanna på? Det gör det inte. Bra. Men vad hjälper det när vi ändå måste hissa upp bilen för att plocka väck drivlina och växellåda. Så. Sådär. Och sen bort med den. Avgasröret. Så. Sen startmotor där. Jajamän. Oh, vad är den inte så vacker ut, må jag säga. Jaha, där hade vi en scroll. Så. Då är den borta. Då kan vi ta... Typ. Det var inte detta jag tänkte på, men... Så, bort med tanken. För det är tanken som räknas. Bort med den. Och bort med den. Jajamän, så... och sen bort med den. Bort med dig. Den. Bort med. Någonting. Bort med bromsbackar. Bort med bromslinda. Den och den. Ja, då är snart själva baken på bilen är nedskruvad. Känns ju ändå rätt helt, må jag säga. Det här bak. Så. Det var inte allt. För
sönder i, var det inte här i alla fall. Och så de kan vi inte använda. Nej, precis så. Ta bak axelbotta. Oj, de såg rätt sletna ut faktiskt. Däcken. Så. Vi har inte så... Idag blir det i alla fall inte så jättemycket uppgraderande som det typ blev sist gång, eller var det förra gången därpå? Jag minns inte. Oj. För då hade vi... vänta, vi ska tömma vår... lista. Så, tack. Sen bort med den. Stödben kan vi ju inte reparera. Tyvärr. Så. Mm-hmm. Sen den. Amen. Sen bort med den. Och den. Snart skruvat ner hela bilen. Hur illa är det? 14%. Ja. Så. Bort med dig. Och dig. Och nej. Vad är det som... Jaha, det var därför. Så. Där. Och sen hissar vi då ner bilen. Jajamän. Ja, okej. Okay. Så, då ska vi ta denna till tvåan. Ur med motor. Perfekt. Hur mycket mil? Vill jag ens veta. Oj, 19 000 minus går vi på bilen. Och vi ska, vad är det för motor? Den är L24 i alla fall. Vi ska ha, då går vi hit. Någonting som har... med L24 slutet att göra. Oj, vad vi råkar. Där har vi den, I6. Så, timing cover. Om det nu är rätt, ja, det var det. Bra. Då ska vi hitåt. Börjar vi med. Och där. Perfekt. Och sen går vi då hit. Och reparerar upp allt vi har här, som sagt. Växellådan vet jag inte ens varför vi reparerar. Har vi nog... Ja, vi har bara 4 sidor kvar att reparera här. Sen ska vi då ut och uppgradera allt. Där har vi nog köpt typ sist gång, har jag för mig. Det jag vet... Så. Och
Kom igen. Så. Det var fel knapp. Två sådana. Om vi kollar... en sån. Kan man... Nej, om man klickar där. Oj, nej, nej. Två. Såna har vi, tror jag. De gick tydligen. Där behöver vi en i alla fall. Ja, precis. Vi behöver två sådana också. Det är allt, va? Jag tror det. Så då, Fonta har vi redan köpt. Vi behöver en sån. Vi behöver två sådana. Vi behöver två sådana. Vi behöver två sådana. Vi behöver en sån. Två sådana. Och sen... auto. Glömde vi, va? Inne. Inne. Nu ska vi se. Nu har jag en chans. Ja, det här har vi inte köpt. Men. Inne. What? Då är det en som saknas, va? Eller? Om vi då scrollar längst bak. Nej. Det gjorde vi inte. Vad är det då? Liggande? Vänta, om man kan man sortera? Sort. Name. Ja, vänta. Se. Conditions. Up. Då bör de ligga. Här såg ut som någonting. Ja. Där. 1, 2, 3, 4. En. Oj. Shit, jag har igen för mycket här. Så. Och sen går vi då hitåt. Där. 96. Ja, med 19 säger det, va? Så. Kanske betyder att vi kanske till och med hinner bygga klart den redan idag. Ja, vi får se hur det blir. Ja, just det, det är det vi saknar med. Tio sidor kvar. Perfekt. Sen då. Nej. Sen. En startmotor. Så. Det vi behöver. Jag vet. Vi börjar med själva karossen, tänker jag. Så. Vi behöver lysen då. Oh, hade kunnat sätta dit egentligen. För de är... Wow. Likadant fönstret där. Oj. Jag behöver nog...
hade kunnat, men nej. Ja. Så vi... Vänta, vi hämtar svetsen först. Så. Japp. Ja, så. Nu blev till mälken där bättre. Så vi går då till body tuning. Nej, det var fel. Där. Där. Ska fönster. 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 Lyse, lyse. Fönster. Lyse. Lyse. Fönster. Fönster. Så då. Det ska då vara allesammans. Och där har vi ett lyse. Bilen ska in på lack med i för sig. Så. Jag tänkte säga, det var väl allt. Men nej. Status då. Ja, vi... Vänta. Inredning för guds skull. Inredning ligger under inredning. Va? Mycket lågt batteri. Vadå mycket lågt batteri? Oj! För... Ja, där. Två stycken av den och en av den. Perfekt. Sen går vi då dit och plus där. Och sen då ska vi ha den. Och det hade vi egentligen kunnat använda. De som är vi har redan. Men nej. Sen hissar vi bilen. Så då ska vi se. Tank behöver vi igen. För det är tanken som räknas. Vi behöver två sådana. Vi kanske ska gå in i rätt butik och börja med. Nu vet jag att det inte blir uppdaterat, uppgraderat, whatever. Jag orkar inte det just nu faktiskt. Eftersom jag brukar på min andra profil att det är... Oh, wow. Köpa allt vi ska och sen så... Va? Var de så dåliga? Ja, det var de. Så då ska vi in här. För då brukar jag faktiskt montera ihop bilen först med allt. Och sen köper jag då. Eller skriver jag ner bilen igen och uppgraderar efterhand. Men det är så jävla mycket jobb dock. Och inte alls roligt. Så. Så. Vi ska ha en tank. Där. Och sen då FIL. Fuel. Tank. Där. Då behöver vi, det är en grej vi måste uppgradera. För jag tror inte vi har fått den. Nej. Så. Så. Och sen dit med den. Dit med den där. Och sen ska vi ha den. Så. Batteri behöver vi också i för sig. För där hade vi ingenting. Inget. Och ingenting. Ja. Så. Och vi ska ha en bussning här. Vi ska ha en bussning där. Vi kan börja med att tömma vår inköpslista. Vi ska ha en sån. Vi ska ha en sån. Och vi ska ha en sån. Och den. Ja. Fast det köper vi då här. Där. What? De lagt till. Jag för mig förlägen hade V8 utblåst innan.
Eller det kanske bara jag. Just det, den med. För den... vi kan börja med att springa hit bort. Och då montera ihop stötdämparna. Men jag har tydligen glömt köpa spring. Så, två stycken. Och sen ska vi då ha CAP. Två sådana. De kan vi faktiskt uppgradera, tänker jag. Eller vi uppgraderar det vi kan som vi har på oss då. Ja, det är bra. För då kan vi montera det med. Då kan vi gå i byta färg igen. Och sen söker vi fuel. Fuel pump. För då kan vi montera pump, bränslepumpen med. Så. Den. Så. Så. Den. Och den. Så, såna hade vi, va? Jajamän. De har vi glömt. Vi ska byta affär igen. Will have cap. Så. Dit med den. Och sen ska vi ha den. Och sen dit med den. Och. Det var någonting som var lite dåligt där, såg jag. Och så. Så. Mm. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp, klippa, kommentera, prenumerera, så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra så länge. Hej då.